Då hälsar jag alla i Hjo välkomna till den här lilla middagsbönen i vår ekumeniska bönevecka. Just idag så vill vi lyfta fram näringsliv, föreningsliv och kulturlivet i hela Hjo. Tre stora verksamhetsområden som alla lider märkbart mycket nu under den här pandemin som vi lever under. Som en talesperson för just föreningslivet så valde jag att plocka ut våran Stefan, våran fastighetschef här i Svenska kyrkan i Hjo, att föra en talan för just föreningslivet. Så utan några större dröjsmål så lämnar jag över ordet direkt till dig, Stefan. Varsågod. Tack. Jo, jag är ju som sagt fastighetschef i Hjo pastorat, men även då engagerad i Norra Fårås idrottsförening, som är en ideell förening och som har fotboll på programmet bland annat i den södra kommundelen. Har varit engagerad i många, många år i denna förening. Brinner mycket för att jobba med ungdomsidrott och var ledare helt enkelt. Jag har varit ledare i över 20 år och sitter med i styrelsen i Norra Fårås idrottsförening. Det har varit ett tufft år även för idrotten, där vi har fått stryka det mesta av verksamheten. Vi har kunnat utföra ungdomsidrott, vilket vi är glada för. Bland annat fotbollsskola och smålag, ungdomslag från femmanna, sjumanna, niomanna. Det är vi jätteglada för. Vi har även kunnat köra seniorverksamhet både damfotboll och herrfotboll. Och även om det bara var en halv serie så fick man ändå köra lite verksamhet och det var skönt. Vi började ju i juni till september där och då var det lite lugnare, så det gick det att genomföra. Men dock utan publik och utan några som helst samlingar då, så vi fick ju försöka hålla våra restriktioner. Sen har vi haft mycket aktiviteter i föreningen genom åren som vi har. Vi är delarrangör av en ungdomsgrupp som heter GIF-gruppen, som lockar tusentals besökare på vår idrottsanläggning som heter Landbyvallen. Den brukar ju vara i april. Det blir ju inställt. Vi har ju även olika sorters av aktiviteter för att finansiera vår verksamhet. Som vi har bilbingo i Lindryds hage. Det har vi också fått stryka detta året. Tyvärr, väldigt trevlig gemenskap med många äldre som har detta som sin hobby, att åka runt och spela bingo, som saknar det mycket. Och vi har fått många samtal från många olika spelare som vill komma igång och träffas. Och så är det ju överlag, alltså, alla de här sociala aktiviteterna som vi har, som vi är en del av i samhället. Framförallt då för ungdomar och yngre. De äldre ungdomarna som sagt, nu i veckan mellan 15 och uppåt 22-23 år, är ju väldigt beroende av den här verksamheten som vi håller på med. Och tyvärr så märks det nu sista tiden här under hösten när vi har förstryka all aktivitet då, att det märks på dem att de saknar den här sociala verksamheten som vi håller på med. För det är ju grunden i vår föreningspolicy att det ska vara gemenskap och glädje för alla. Vi har ju ingen elitverksamhet, utan det är ju framförallt för bygden och ungdomar ska kunna växa i sin egen roll som individer som vi håller på med. Samtidigt så detta året då så har vi startat 2019 ett arbete med framtidens förening. Vi har ju jobbat i motvind i många år med ideell verksamhet där det är svårt att få ideella ledare framförallt. En verksamhet som lever all uppifrån styrelsen och ner till utövare. Så vi märkte ju att det här krymper ju mer och mer, det här måste vi göra något åt. Så vi har försökt att engagera genom framtidsdagar där vi bjuder in de medlemmar och skapar då kommittéer och arbetsgrupper. Och det har vi hållit på med nu i 2-3 år. Nu har vi där fått göra en liten halvpaus tyvärr under året. Men vi har ju kört så gott jag har kunnat och driva på de här projekten. Det har ju visat sig att det är en jättesuccé har varit att få mer folk engagerade.
Så vi var på god väg. Vi hoppas nu att det kan släppa igen här i vår och börja med detta. Och det märks att det kommer att göra föreningen så vi överlever framåt och kan driva verksamhet i många år till. Vi siktar ju på 400 år, 2033. Det är vårt mål att vi ska ha en väldigt livaktig förening då med ungdomsverksamhet och övrigt det som krävs då. Så att vi längtar efter att kunna börja våra verksamhet igen. Och framförallt för ungdomarnas skull. Men även de äldre då. Så att vi har ju båda ledarna. Vi har en gymnastikgrupp för äldre som har ändå kämpat och hållit igång. Och gått ute, träffats. Men vissa är lite restriktivare och kanske inte vill komma på de här samlingarna. Så att alla längtar att komma och träffas. Och den sociala biten som är så viktig. Ja. Just det. Vi är i en ekumenisk bönevecka, så jag kallar er alla som tittar på det här till att förenas med oss i bön för detta. Vi knäpper våra händer och ber. Herre, vi tackar dig för både för Stefan och för dessa drömmar om framtiden. Vi vill lägga de här förhoppningarna, de här visionerna i dina händer och lita på att du en dag kommer låta allting bli bra igen. En dag ska vi alla leva som vanligt och en dag kommer det till och med att bli ännu bättre. Tills dess, Herre, sänd din starka ande och gör oss uthålliga så att vi orkar. I din son Jesu Kristi namn, vår Herre. Amen.